Erik, ja. Snart får jag Maxvargen. Ja. Nu har jag lagt till kamen. Va? Mm. Va? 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 Men va, måste du skriva in alla koder och allting igen? Nej. Är det bara att sända larm? Jag behövde ändra här så nu blir den liten och så har man den bredvid liksom. Kamen. Mm. Varför blev den liten nu då? Men så har inte Ninja då, de har ju stor... Jag vet, de har någon annan, de har inte OBS, OBS finns på, jag vet inte. Men Cytros då? Ser vi en. Har den där William slått dig? Han efterbliven den dagen. Varför lät han inte gå in på stream? Det kan inte busringa han. Jag förstår det. Att det är vi. Ja. Hur då? Tja, tja, tja! Är vi där nu? Ja, jag har lagt den rätt länge då. Tjena, filmar jag. Varför? Du får göra den större. Ska jag ha den ännu större? Ja, jag ser ju knappt. Gör den större. Större, mannen! Måste vi göra den här mindre? Nej. Jo. Så där blir bra. Så här. Mm. Så varför är den så liten? För jag har gjort den så liten. Men jag kan göra den större. Gör den över hela skärmen. Det går inte. Varför inte? Då försvinner... Facecam. Ja. Vad är Ninja och dem? De har ju hela. Men jag vet inte vad Ninja har. Säkert då. Nej, jag vet inte. De använder säkert något jävla program. Gaming. Börjar strömma. Så, let's go! Nu är vi live, hallå! Hallå, vi är live! Jag stängt av min så inte jag hör liven. Nu kör vi då! Ska du köpa PS för den eller? En match för sen blir jag köpa dator. Dator. Det är väl här. Vi gör en amazing server. Mm. Du vet det där Wii Run eller vad det heter? Wind West typ. Ja. Mm. Vet du vad det är? Du kan få medium, shotgun, sniper och du får en sniper. Men gör det med. Ska jag göra dig? Love it, ja. Den där större. Men det går inte. Jo, den går att få hit ut. Nej, men det är så stor är, vad heter det? Vad heter den? OBS. Kan du inte göra det lite för OBS? Nej, OBS är så stor. För jag vill ju ha kameran liksom. Men är det Erik? Ja. Det kan ju kanske bero på kameran, men... Ja. Men i julklapp kanske jag får en bättre kam. Du vet när vi tittar på det här. Ja. Den kommer vara... Vad landar vi? Salty. Ja. Men jag tror vi kommer, eller den kommer vara bättre. Hallå, ska vi satsa på den här kanalen? Du och jag.
Julia. Jag vill byta namn på den. Ja, men vi kan göra det. Vad ska vi heta? En William Erik, nej jag vet inte. Team... Team Fortnite. Ja. Inget vapen, hallå? Jag har en... six-shooter. Jag verkar inte få något vapen rätt ut. En burst? Vad tar du? En grå burst eller grå året? Ja, en grå burst. Va? Ja, alla tycker att jag är konstig varför jag gör det. Nej, det är inte konstigt varför jag men varför gör du det? Ja, för jag tycker den är skönare. Ja, det är någon här. Vill du ha hjälp eller? Ja. Ja, det ser ut som längst bort. Ja, kom, här är han kastar in klingers. Nej, det är jag. Ja, men sluta. Jag fick han. Han är knockad. Och kasta inte mer klingers, Behöver du hjälp? Jag... Han har typ fem åpen. Jag fick han. Haha, jag skadade inte ett enda HP på mig. Eller det var? Ja, jag ska bara ta köpkarna. Det är en bakom dig. Leila, han är borta vid bensinmacken. Du hinner rädda mig. Ja, nej, men jag vill döda. Det är där. Han är här. Oh my god, det var en bakom mig också. Nej, det var två inne i bensinmacken. Va? Ja. Det var en bakom dig också. Ja, fan vad bra du var på PS då. Ja. Mm. Jag skadade en svin mycket där. Ja. Mm. Ska vi köpa dator? Ja, jag ska lämna matchen. Ja, vi har inga tittar inne. Har vi inte? Just det, vi startade ju precis klaren typ, men... Ja. Du vet video då? De har såhär... Kan vi ha fått en video då? Nej, jag vet, men de... Va? Han använder också OBS, jag vet inte. Jag vet inte vad man gör. Hur vet du att han använder det? För jag såg det på hans live. Nu har vi en tittare inne. Nice, brother. Välkommen du som är inne på live. Hoppas du subbar. Eller ja, du får välja helt och hållet. Vad du vill göra, men ja. Jag gärna det. Det vi får lite för... Good content, om man säger så. Och vi blir glada, vi får bättre spel och så vi får... Vi spelar bättre, vi blir glada. Och när jag är glad så spelar jag bra. Du vet. Vi har en sak igen. Okej. Jag har shotgun. Behöver du hjälp? Nej, faktiskt inte. Jag dricker chips. Bra, spara något mig. Jag har en. Jag har AR. Ja. Och nu, har du några bra vapen? Inga bra vapen. Har du en shotgun va? Ja. Jag har också en shotgun där. En pump som jag... Det är någon här. Vänta! Pusha inte! Kom, vi slår med fight! Jag skiter i den här kistan då.
Kom, kom upp till det här blåa huset. Hallå, jag har en kist eller? Nej. Det kommer då. Okej. Här, ge mig, jag droppar upp snabbt. Jag healar, pusha upp själv. Jag healar under trädet. Jag kommer. Ja, jag ska sätta upp. Han är här, kom. Bra, Ville. Hade han inga... Hade han inga snipeskott? Fabien? Han är död. Ja, get mot. Det är någon som sniper mot mig. Ja, jag vet, jag såg det. Har du... Oh, han är här. Har du lite snipeskott? Har du snipeskott? Tack. Och han är här, jag ser han. Han har sniper. Och jag tackar 105, vi pushar. Ring snabbt. Här, då har vi två tror jag. Och han är skitlång. Han är topet upp. Han är här. Jag är död. Jag är död. Han är här, han är skitdålig. Han är skitdålig. Du har han. Men är han låg eller? Bra William, kom resta, jag är skitlåg. William, spring. Alltså du har tre kills brorsa, du äger. Du fucking nej. Men resta. Jag har du minis? Nej, jag har bandage. Ja, jag har också bandage. Oh my god, vilken tur vi hade där, du. Du ser hur låg jag är, eller? Jag har ingen makt på den. Kan vi ta dina bandage då? Jag måste ha makt. Har du någon så här, vad heter det, light bullet? Vad är det? Är det så här midjanskott då? Ja. Inte så mycket. Vilka har du? Jag vet inte. Om du undrar varför William säger såhär, vet inte när han inte ser, för han har såhär, så han har fått ett virus i sitt öga, så han ser inte jättebra. Det håller på att bli bättre. Som inte bara tror att han är dålig kompis eller något. Det är att han inte faktiskt ser. Jag går och kollar i detta lilla minis här. Jag har inte gillat upp än. Men du gör det då. Jag skulle byta handkontroll. Varför då? Den jag har jättestäckig. Alltså, hur många kills har du? 3. Det är bra. Men ni undrar varför jag sa att jag visste att det var 3 så... Jag hörde för Erik här, eller om jag sa det förut så... Stackar du bandage eller? Ja, det kan jag. Här. Kan jag få din då? Nej. Men jag är dålig med allting. Har du allting? Ja. Ja, jag byter den. Här. Jag tar alla de mina vapen. Hoppar du på? Ja. Ja, vänta, jag råkar upp av. Om du säger att jag får miniskott så vill jag gärna ha dem. Ett medkit. Jag får det. Hur mycket har du? 75. Jag har också 75. Här. Bra vänner teamar. Eller hur? Och jag tar den här biggen då. Vad gör du
Vad heter det? Här på balkongen. Har du varit här nere? Ja. Jag vill hitta mig ett litet. Jag hade velat ta sig in också. Kommer du? Ja, vänta mig. Dra ner hit. Här brukar det vara lite folk som samlas ibland. Ska vi ta en sån här eller? En sån här sten och så hoppar vi på en sån här. Men det ska ju inte. Okej. Det är någon som skjuter mot mig, men... Ja, kom upp till Dösten bara. Det är bara noobs. Jag ska titta när jag ser dem med min boll. Låt det stiga bara. Vad är de? Ja, jag ser dem. Var? Han är nere. Han är noob, vi pushar. Nej, man kan ju inte hoppa sådär, just det. Åh, oh, fuck, nu fick jag. Vad är han? Jag låg på HP. Vad är han, William? Är han där, eller? Jag tar bandaget. Han är ju, det är en uppe på Dusty. Där är. Ja, jag taggade en. Var är de? Uppe där vi var. Oh my god, han träffade min sniper. Fuck. Jag är jättelåg. Ja, jag är död. Jag också. Jag har 30 HP. De är finnigt. De är noobs. Men åh, så sköt han bakifrån. Han är jättelåg han som den andra teamet. De är noobs, eller hur? Ja. Ja, men en tittare fortfarande alltså. Förlåt att jag inte var så aktiv i chatten. Hallå William. Här är vi live extrans. På YouTube. William. På datorn. Ja, vad är det? Varför inte SLM? Du sa att du skulle heta det. Ja, men du får inte lägga till vem du vill innan. Nej, jag har inte lagt till någon. Nej, vad säger du? Hallå, men är vi live på Andreas Andersson? Vi live från, har live från datorn. Har du några tittare? Ja, en nu. Vad är det själva? Nej, det är det faktiskt inte. Jag kan inte köpa Bright om du vill. Elin. Ja, vad är det? Där är ska du vara med och spela eller? Nej, jag ska bara se. Fin upp Erik! Ja, jag kör, fixar du eller det hade varit. Erik, titta på kärleket. Så går du in där min varulväl, vad man nu säger att det är. Och så här, tittar du så är det så här typ... Du har inte mycket kvar. Mycket? Jag så har mycket så se. Men du har klarat alla challenges såg jag. Har du? Nice. Jag behöver göra en challenge till så får jag... Nej, jag har redan gjort det. Ja, du har klarat med 8 nu också.
Jag vet, men du, jag behöver göra en chans till. Så får jag den när du vet. Du vet, du får den när du vet. Ja, vet men. Ja. Vet du vilket skin jag kör med? Nej, nu ska jag få göra det med typ andra. Är det fake? Alltså det är så jävla konstigt att man vet att det kan, alltså det tar 20 damage när man pickaxar. Men det gör jag bara det i lobbyn va? Nej, det gör det i vanligt också. Så jag får inte få till med en pickaxe en gång. Är det? Ja, det är det. Ja. Så jag skadar en svinmicke som pushar han och så pickaxar han. Men vi landar nåt presset. Nej, det kommer landa skitmånga där. Men det är därför vi ska döda dem. Ja. Nej, landa inte där. Men vi landar salty. Okej. Okay. Jag är den med pumping. Är du med attack? Jag gillar en pump mest. Du vet en gång jag fick 6 kills? Jag ska köra i den sätta, eller grejen. Alltså i sax så jag gjorde det. Vad körde du med då? Du vet Kaggen Team Leader. Ja. The Red Knight Back Bling. Ja. Och så... Drift Picket. Mm. Jag landade här i huset nere för det här. Jag tror att du behöver hjälp, jag kommer direkt. Jag har Heavy Shotgun. Ja, jag har pump. Jag har Heavy. Och en år och en film, vad är detta? Grappler. Vad händer? Pusha inte, säg till om du ska pusha för då pushar jag med dig. Men om folk pushar mig då? Ja, då säger du till så kommer jag direkt. Jag har med en grappler nu så jag kan bara flyga till dig. Ja, jag sätter ett grappler ingång i mitt hus. Så om folk kommer så är det döda dem inte. Är det fortfarande en person inne? Ja. Kan du se henne? Hallå du som är inne, snälla skriva något i chatten. Vi vill se, vi vill subba på din kanal. Är du med eller? Nej. Jag dricker min tid. Ja. Jag sparar gärna inte med om du kan. Men jag har bara en bygg, hur är det? Ja. Ja, det är bra bakom mig. Eller de hugger trä vid uppe i välhuset. Behöver vi hjälp? Ja, det gör vi. Här är skadan! Han är knockad! Vad händer? Nej, alltså de skjuter från 2-3 olika håll. Alltså det är 2 noobs plus en sån här, vad heter den? Och vad för skin hon hade? Bright bomb. Don't be scared! Don't be scared! Alltså detta skinnet gav fan inte mig tur. Vilken var det sen du körde med förr, sen gav det tur? Så jag ska testa med tjejen en gång. Och kör med det där kadentin, blir du det? Har du skrivit något i chatten eller? Nej. Kan du be honom? Jag kanske inte har med, men... Säg det till honom. Mm. Skriv nu chatten själv. Skriv i chatten!
Jag länkar min Discord, eller din Discord här. Och så, så skriver jag. Nej, vad gör du det? I chatten, så alla kan joina din Discord. Och prata med mig. Ja. Här Jonas men, Discord. Men beskrivningen då? Jag går. Jag la in din Discord i beskrivningen. Men jag ska, jag vet att man måste få ha en hashtag. Jag vill landa Paradise. Vad sa du? Man måste ha en hashtag. Mm. Jag ska lägga in den sen efter matchen. Hoppa Paradise. Det är min hashtag. Ja, man kan titta den. Don't be scared. Don't be scared. Alltså, om du får om du vill, så kan du joina vår Discord och så kan du så här prata med oss. Och så kanske vi kan spela. Ja. Om du är jättebra så, ja. Om du är sämst kanske, men... Det spelar ingen roll. Nej, det spelar ingen roll. Alltså, vi spelar med vilka som helst. Det spelar ingen roll om du är dålig eller bra. Vi bryr oss inte. Vi är snälla i den här kanalen, eller? Ja. Alla får vara med och så. Är du död eller? Jag är död, det är en noob här. Ja, jag kan fan inte hjälpa dig, jag är jättelångt ifrån dig alltså. Sorry. Ja, det gör det. Jag kommer säkert också dö. Är du i datasalen? Ja. Då var du inte jättelångt ifrån mig, men... Nej, jag... Vad gör du? Oj, fan vad det laggar, såg du? Du stod helt stilla för mig. Ja. Jag bara gick iväg. Det var inte lite som... Detta skinnet gav inte mig tur nu. Kan vi köra skallkör för båda sen, alltså originalet? Ja. Och det är ju gaming setup här uppe. Jag vet. Undra, tänk. Titta om det är en cam till. Det är sant. Jag är sorry. Alltså, ingen shotgun. Oh my god, nu laggar spelet så jävla mycket. Oh my god! Fitness, gå ut dörren! Ta fram ett annat vapen. Här är den. Är det som är en AK-tryck? Och det laggar så jävla mycket. Men det är nog att jag sitter på och spelar så sant. Eller han stream och sånt, men ja. Just det, jag ska länka din Discord. Men du, försök komma in i vår Discord när och länka min hashtag. Du har Discord, men... Ja, du måste inte ha Discord. Där. Jag lägger in den. Eller Erik, jag byter skin. Vad fan? Där. Klistra in. Här kommer hans Discord. Jag tror att skin som ger mig tur. Ska jag testa att köra Burnout? Kan du lära? Nej. Eller tjejen eller killen? Tjejen. Det är faktiskt rätt snyggt. Stays go down. You are seen the world. What a thing God I with me down and with me down in my eyes. Ska du köra fotbollsskinnet? Köpte du det? Ja. Vem gjorde inte? Jag. Nej, nu får vi fan dra en riktig win här nu alltså, innan jag ska hem.
typ en timme. Är du så? Eller va? Nej, jag menar igår. Nej, pappa kommer. De har varit och tränat upp det något. Om jag ska få en gamingdator, vad måste jag då? Ja. Måste jag sluta med krossen? Gör inte det. Nej, jag kommer inte göra det. Verkligen inte. Ni kan bättre ha en vanlig eller någonting. Eller bättre ha ett PC då. Men ha inkopplat en på. Ja, då kan man ändå liksom ha live. Man kan öva sitt aim. Ja. Är du av med HP där? Nej. Det här då? Nej. Ja just det, man kan inte skjuta på sin tid nu. Det låter typ annorlunda när man sätter någon i huvudet. Vad handlar vi? Du. Salt du. Ett skopipi. Alltså du kanske, ni kanske vill se min. Eller min, jag håller så här på. Vadå? Oj, nu fuck. Vad ska du hoppa? Såhär, min andra färg. Ja, jag ser inte skärmen nu. Skärmen? Alltså, jag ser inte shot, eller min egna skärm, men jag ser inte riktigt. Men nu kanske ni ser lite om mitt tempo, eller vadå? Kaxad real. Va? Har du gjort så man ser lite fort? Ja. Så man ser inte ditt ansikte? Men det har jag tänkt på det. Jag landar eldhuset. Är du på? Nej, det gör jag inte alls. Jag landar här. Det är inte eld. Long Grand Burst. Ja, droppa den där nere där du är. Alltså, oh my god, man hittar inte en enda fucking shotgun här i detta huset alltså. Det borde vara inte den. Ja. Men jag pushar den. Är han här? Jag är också död. Jag hade 12 HP. I love it. I know. Nej, men vi börjar som kärlek allting. Och bam. Suga pennorna allting. Nej, nu blir det helt svart. Igen? Nej, jag skulle bara fixa så här streamen. Så. Lalalala, Abdil. Abdil. Bara för att få den bruna så måste du göra
4 weekly challenge till och sen på den andra är det 100 000 du måste ta det. Va? Ja. Men hur mycket är det? Alltså, istället för 100 000 är det typ 50 eller någonting. Ja. Jag vill ha en weekly, det är på PC. Nej, det ska jag köra med som en weekly skin. Jag tycker det är snyggaste, men... Jag kör Rainer och så bär. Och kolla vad bra du visar tangentbordet då! Kolla! Du behöver ju fan inte ha någon ny mic. Är det en ny tangentbord? Nej. Ny cam, den är ju fan pro när jag har inte. Nej, det tänkte så kan man ha två cams. Det kan man. Va? Ska jag ha den cammen då? Och så kan den filma tempolet och så kan den andra vara på ansiktet. Men den då nu ska filma tempolet. Är det? Ja. Var landar vi all? Var landar vi all? Vi landar i all rab. Vad ska du? Jag vi landar inte salty. Nej, retail. Du kan blanda snobby. Det var länge sedan. Rulleland. Ja. Tittar du på här dulle kappas live? Nej, jag tittar mest på dulle. Han streamar på Twitch, va? Nej. För jag får inte upp när han är live och så. Men han är... han streamar inte på Dulles kanal. Vilken kanal streamar han på? Det är deras familjs. Jönssonsgården. Ja. Det är han, det är Dulles kanal. Är Dulle 2012 hans kanal? Nej, det är ju vad heter det, hans Dulles kanal. Har du shotgun eller? Ja, inte. Fuck. Oh my god. Ja. Jag skulle landa på taket där det var en shotgun, men det är jag för ramla ner. Ja, jag på taket då. Det var någon som tittade på mig. Ja. Men det kan vara någon som såhär sprängde sig själv eller någonting. Jag trodde det var kanske så här någon... han dog i och så han... Sen dör, eller stod han fall där med. Ja, det kan vara så. Vad konstiga dina kompisar är, de avundsjuka eller vadå? Så du sa ju såhär, nu är jag live på YouTube och ser jätteglad liksom. Och de bara, de bryr sig liksom inte, de säger inte grattis eller någonting liksom. Eller hur? Vad menar du? De säger inte att såhär, de säger inte såhär, åh oh, nice. Eller någonting, de säger, åh oh, jag bryr mig inte. Det är elakt. Jag vet. Man ska aldrig hålla på och säga så här, jag bryr mig. Och du vet, alltså du kommer bli kränkt om, då kommer någon annan börja göra det mot dig liksom. Och de är inte, de är liksom inte snälla när jag så. Eller om man gör så. Du är snälla när så här. Du vet Dulles pappa då. Ja. Dulle och andra. Ja. Och de bryr sig jättemycket om så här andra. Och varje person som skriver en elak sak, ja. De brottar dem direkt, va? Ja. Eller någon som stream... Snipar. Jag ska säga en stream snipe. Hä? För du lurar en stream snipe. Vad sa du? Ser de stream snipe? Nej, alltså vet du, om någon stream snipar dem. Alltså, typ råkar komma in i samma match sen. Ja, och så tittar de på deras live och så vet du det, och så går de till samma ställe och tar, eller tar ett vapen och dödar dem bara. Oh, jag hittade en, du kan göra en challenge, du kan göra ihop dem. Vadå? Vid de här... fiskarna? Ja. Men jag behöver ju dansa med fisk på detta fjällfjärden. Vad är det? Den är här inne med mig. Här. Här? Åh, oh, du huggde sönder den. Va? Den var på väggen där. Hände väggen och högg sönder. Var den? Ja. Vi kan börja gå snart mot cirkeln. Jag har ingen år eller någonting. Har du inte? Nej.
Ja. Jag sniper hela skiten. Ja, men jag, det borde nog finnas en AR i detta huset. Jag kan kolla. Jag säger till om ni har hittat någon. Vi har fyrning här sen. Ja, jag vet. Så vi behöver inte gå än. Alltså, man hittar jävligt många shotguns här inne. Har du hittat något tamp? Ja, hittade en precis. Va? Hittade en precis. Va? Ja. Jag vill ha den. Ja. Eller så kolla om det var en pump där. Jag tror det var en pump. Nej, det var en tack med den. Ja, det är inte mycket. Vad är det? Där inne. Vad är det där inne? Jo. Jag gillar inte det. Jag har 15 bandage. Ja. En till tack, vad händer? Vilken färg? Grå. Jag fick bara hitta färg. Ja, har du AR nu eller? Nej, jag har nu. Men vi drar till, vad heter det? Och då går vi till. Ja, vi drar till fotbollsarenan. Det är värre, det kan säkert finnas någon där. Jag flyger högt en gång, eller vi kan titta på den. Ja, man gör det. Här, ta den kistan som är här. Kan du köra? Ja, jag kan köra. Jag har en blå av den. Ja, bra. Det är för att ta en matron. Jag tar alla. Jag ser inga mer. Här igen. Och så är det någon där uppe. Har du full kill? Ja, en där. Ja, du kan börja ta två mer. Där uppe, här uppe finns en. Här. Och så finns det två här borta också. Jag fick det för mycket igen då. Jag hade 75 kill. Hoppa på. Ja. Hur många är inne på streamen? En. Han har varit inne. Ja. Här är loot då. Ja, vi går upp på detta berget här. Vi måste dra till cirkeln. Eller nej, kör runt inte. Vad bra. Jag fick på dörr då. Okej. Okay. Vi vill ju leva så länge som helst. Jag tycker lite egentligen. Det finns just en trea. Saito körde spinnigt med då. Ja. Då körde man vinterna. Alltså, och kör inte ner här på berget. Kör ner där du. Och så är vi här uppe. Är vi inne i cirkeln? Nej, inte nej, riktigt. Va? Nej, inte riktigt. Vi åker ner. Och här kan vi verkligen inte åka ner. Nej, kom åker ner. Såg du? Vi fick hoppa ner, du vet, som man kan göra med ett sparkcykel. Ja. Vi åker direkt till andra cirkeln. Okej, jag vill åka. De är bakom oss. Ja, jag tar smålfin. Mr. Bengt. Han är ensam. Här ska vi pusha eller? Jag gör det i alla. Ja, jag kommer. Han pushar upp på berget. Vi pushar upp på berget för Fireman. William. Men var är han? Han gick upp berget. Här kom.
Här. Här är han. Han har gått här. Här är han. Framför oss. Han är rätt bra, tror jag. Jag kommer, William. Du är jättelångt här nu. Han är taggad. Träffar han dig? Ja. Oh my god. Han var svinbra. Ja, ah, jättebra. Nej, jag ska titta på han här nu. Ska vi späcka matchen eller? Nej, oj, jag hade jättelång tid kvar. Vem var det som fick dig? Var det här med fotbollsskinnet eller? Nej, det var han som, du vet, vi puckar här nu. Ja, ah, ah, men fotbollsskinnet fick mig. Ja, vi är livad. Med tjejfotbollskin. Ja. Och det är Bright Gunners backpack. Ja. Han fick ju hon andra. Du vet, han hade typ 8 HP. Han har 9 kills. Men jag tror inte vi skulle köpa på berget egentligen. Nej, då skulle han kunna fått den andra och då kunde vi döda den andra. Han var skitlov. Dansen. Ja. Franke på eller någonting. Men jag tror du fattar att jag vill nog spara så här. Ska du köpa upp hela nästa battle pass också? Ja. Kommer du köpa det här Deep Freeze Dud eller vad det heter? Vilken är det? Det här skinnet i shoppen. Eller inte i shoppen, i store, inte i item shop. Det är vita du? Ja. Alltså, jag tycker att du ska köpa på detta gång Rainbow Smash och Bright Bomber. Bright Bomber och Bright Bomber. Ja, varför gör du till det? För då jag vill köpa min nästa Battle. Hela? Ja. Men du kan ju köpa Battle Bomber, då ska du jobba nu. Det är bättre. Nu har vi varit live i 40 minuter. Det är Black Shield. Hör det. Va? Gör det. Jag kör Rainbow Smash. Jag körde den med BTS. Men vi streamar ju nu. Eller vadå? Hur många är det inne? En. Va? En. Jag vill ha 55 här. Men vad fan, jag vill... jag undrar hur man avslutar. Streamen? Ja. Varför vill du avsluta? Nej, men alltså sen när vi ska avsluta. Ska avsluta? Så jag vet liksom hur man ska... Men vi ska gå över. Ja. I så fall, kommer du ta med ditt tempor den då? Nej. Nej, jag menar mus och det. Varför då? Jag undrar om du ska göra det. Nej, jag tror inte. Jag kan köra på kontor. Ja. Jag ska hem typ om 20 minuter. Va? Ja, de slutar om
10 minuter. Var ligger hundklubben? I Landvetter. Så det tar typ en timme att åka eller något. Nej, jag vet inte. Var landar vi? Vi drar TT. Nej. Okej. Vi drar Greasy då. Jag vill inte landa till det, för det är så här svinmånga där. Okej, okay, vi kan dra. Jag kan inte landa, jag har Greasy. Jag har toalettrullarna när jag åker ner nu. Ja, jag har... Nej, jag vet inte ord. Hur ser den ut? Är den vit? Nej, det är så här, vad heter det, så här som motorer eller vad man säger. Eller typ. Ja. Den. Jag bara råkade sätta på honom. Okej, det är neran för mig. Han har inte ens hela uppgraderingen på detta, så han borde vara rätt dålig. Så du dyer? Ja, båda landar på samma ställe. Nej. Alltså de landar i samma hus de två. Så de lär ju inte få så mycket loot. Kanske får någon, kanske får en shotgun. Men jag har jävla turret. Pusha inte dem, de är det här stora, du vet, typ mitten. Och de tar en fyrhjuling iväg. Fan vad det laggar. Ser man tempoden nu på streamen? Ja. Men du vet Kepster? Ja. Förr så hade han ju, man såg inte hans tempod. Ja. Också. Hade han två tempor? Ja, det är han. Han är taggad, han är taggad. Oh my god, jag har råkat hoppa in i gasen. Är han vid dig eller? Hoppa av för helvete, hoppa av för helvete! Hoppa av, vad fan, lagga, sluta lagga. Jag fucking laggar jävla skiten. Nej, vad fan? Det blir svart på hela skärmen. Nej, nu. Bra. Fan också, synvall. Sorry, William. Alltså, jag kommer nu. Alltså, jag är jättesvart nu. Det laggar! Alltså, åh! Alltså den där är så jävla jobbig. Verkligen. Den här jävla... Turreten. Ja. Han tog min turret. Ja. Oh my god, vad jobbigt det blir för ögonen när man har... När man... Har såhär på konstig grafik som man inte är van med. Varför kör du med den grafiken? En grafik. Det laggar. Nu kör jag vanlig. Fan! Åh, nu står hela spelet still. Avsluta Fortnite. Varför det? Varför kör du den Calmenti? Han har lagt till oss på Discord. Hur vet du det? Jag kollar vänförfrågorna nu. Lägg till han då? Jag gjort det. Har du pratat med han? Joina han ska på Discord. Jag får starta om datorn. Varför det? Hur fan är det som låter jävla mycket? Datorn. Eller PC-en menar. Där är den. Du, man kommer få fortsätta på Dyer, vet du va? Kommer man? Det är bara 16 dagar kvar. Tills vadå? Det är såhär... Ja, det nya Bat-Bat kommer. Ja.
Tror du jag håller mig det? Ja. Imorgon kommer ni och Wix ju. Nej, imorgon. Kan du hjälpa mig med dem på fredag i så fall? Ja, jag behöver stänga av datorn. Det var någon som livade om mig och det var du, men... Young blood, say what it... Så. Say what it... Så jag kom in nu igen. Vad är streamen? Vad streamen är? Mm. Den är... Är det licensbord? Nej, varför gör du så? När jag testar ut så tar du den till andra skärmen. Young jag tar man, den till den skärmen. Say... Nu kommer du säga att du börjar tänka på mig. Du vet med att hjälpa att streama. Jag vet inte, jag bara tänkte på det. Hur då? Tänkte du säga bara William, han vill du streama du? Nu ska vi se här. Ah, fan, du körde på min tål. Oh, sorry. Nu går vi in på... Erik, nu får du vara tyst. Så säger Jonte Johansson, det gör din mig. Jag ska bara säga... Jag ser att vi är live nu. Jag går live igen. Hallå? Abdulle? Nej, det ska inte vara Jessicas kanal. Det ska vara våran, hallå. Jag ska fixa våran... Hallå, logga in på mitt Fortnite-konto. Jag har mer på subs. Hur många subs har du där då? Typ 40 någonting. Okej, ska vi logga ut här då? Här är min telefon. Byt konto. Så måste du skriva in e-mail där, va? Mm. Vad är din e-mail? Jag håller på att titta. Kan du ditt lösenord då? Till kontot. Det skit i, skit nej, i, William. Nej, vänta. Här är min e-mail. Sen får jag bara be pappa lösenordet. Ja, skit i, skit i. Vi lägg in på pappas i så fall. Ja. Och så mycket subs hade Jessica. En tror jag. Eller nej, noll menar jag. Hur kom det sig att någon gick in då? Vänta. Hur visste du? Hur fick du reda på så? Är det nice om jag har skärmen så här typ? Vi har inte live nu. Hur fick du reda på så? Är det nice om jag har skärmen så här typ? Vi har inte live.